Kalle är bäst.
Jag tycker om Palle. Palle är min bästa kompis. Jag tror att jag får gärna ta mig. Våga säga något annat. Ja. Wow! Så kommer Grönlund, la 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 la. Hallå allihop, Craig and Anders här, Team Brexit, Tuby Carp Challenge 2019, 2019s karptävling på i Tuby syndikatet. Sitter på Svin 14 under vår plats. Vi har haft riktigt fina kvällar, soluppgångar, solnedgångar, mycket fisk har kommit upp. Vi har inte haft sån stor tur, vindarna lägger fel. Men igår kväll vände den så den kom in och Craig fick en här på 6,64 kilo nu i morse. Så nu har vi en på papper i alla fall. Grabbarna sitter längst in i viken här. De fick en till för en liten stund sen. Så nu har det vänt lite för oss. Vi har haft fel vind nu i flera dagar, men igår kväll som sagt vände det. Trycker på och förhoppningsvis så kommer lite fisk. Vi har ju några timmar kvar så vi kanske kan lyckas få upp någon firre till här. Men det är bara vänta och se. Kom upp ganska bra med fisk. Jag tror vi snart är uppe i 20 fiskar i år. På totalt 12 team som sitter i sjön och fiskar. Maybe I have to check that one. You never know what's happening. You have to be alert. Man får vara beredd på allting kan hända när man sitter i Tunbysjön. Men, sånt är livet. Sex priser har jag listat ut här. Lite grann statistik från tävlingen. Totalt 23 karpar då, i och med att den kom in på er som den hade rapporterat då. Och 30 kontakter som är garanterade på karp här. Och sen lite annat söta och röda och annat som har hänt här. Så det får vi ändå se som hyfsat på 2,5 dygn. Fiske här. Och det är ungefär där det brukar ligga. Det har varit något år som varit sämre, men annars. Och då har jag tänkt funderat lite grann. Jag tror inte ni vill ha tillbaka till igen. Ja, det är ett PVA-system. Tack för att ni kom. Jättetack för priserna. Du fick ingen GT, men Kåkagrog. Du fick ett GT till Kåkagrog. I Hälsing. Grattis. Tackar. Då ska alla veta att de låg även i vinnarhåll. Det är en fisk till på dem som har vägt 12 kilo som har tagit hem det. Till Alf och Jonas. Som har varit med. Bra jobbat. Det är väl så nästan att Jonas får vi nästan döpa till Mr. 100% i denna sjön. Det har varit allt i natt när du är här. De två största vägde 22,68 ihop. Det var de, nu ska vi se, Fjällis 11,92
Och fjällis 1076. 8 karpar av alla var fjällisar. Så det är en plan. En hjälpande plan för att det ska bli ännu bättre på tävlingen. Det har sett dig 100 karpfiskar.